Hallå allihopa! Nu har jag haft en lång paus här. Det har varit fullt upp med massa andra saker. Så jag tänkte göra en kort video här från Tjolöholms slott. Tjolöholms slott tror jag det heter. Himla fint alltså. Tänkte filma lite basic här. Allting i en och samma video. För ja, men det är så himla tidskrävande och vad heter det, hålla på att redigera hela tiden. Inte för att jag gjort det så jättemycket, det är därför det tar så lång tid. Så nu kan jag i alla fall leverera någonting, tänkte jag. Så det är så himla fint. Hade önskat att jag var här lite tidigare. Jag kom för typ en och en halv timme sedan. Och jag har gått runt här i solnedgången. Det är riktigt himla fint alltså. Det är lite mörkare nu, solen har typ gått ner, men kör en sån här specialvideo. Tur man är ensam här. Pang. Det lyckas riktigt bra alltså. Nu blir det YouTube igen här. Känner alltså, jag håller på att mecka med det här. Och det är så himla mycket att lära sig och grejer samtidigt som jag har gjort allt det jag har gjort. Så ja, jag har inte hunnit med helt enkelt. Man ska hinna med allt här i livet. Kolla här då. Den här är riktigt himla cool. En oktagonformad kupol, vad säger man? Vi ska se vad det är för staty här uppe då. Någon som kan sin historia. Jag känner inte igen honom. Här är två ansikten. Den här var ju riktigt skumt ju. Har du sett någon med två ansikten för? Two-faced. Ja, vi är lite free flow här. Jag har inte så mycket att säga. Life is good, så att säga. Det kan jag i alla fall meddela. Jag kommer försöka att fortsätta och filma mer och prata mer så att man får igång sig själv igen. Jag har varit med massa vänner här i väldigt länge. Shit, vad coolt det blir alltså.
Nu har man nästan stannat och tagit lite bilder, men ja, nej men så det kommer mer. Det, ja, nej men det är mycket känslor och ja, mycket rädslor och grejer som man ska jobba med och komma över liksom, känner man. Men nej, jag ska kämpa på med det här. Så får vi se vad det blir till slut. Så ja. Nej men det är väl det som är huvudsyftet i alla fall. Med att jag gör det jag gör. För att man lär sortera bort sånt som inte är sitt eget. Eller ja, sånt som är ja, men trauma, rädsla som styr en undermedvetet. Som ja, man inte vill ha där helt enkelt. Så det är det jag håller på och gör. Så men hoppas alla har det bra där ute i världen. Det har i alla fall jag. Och ska stå parkerad här borta. Så ska flytta på mig snart för det kostar 200 kronor per natt att stå där. Så. Det vill man inte betala. Men ha det bäst i alla fall. Så hörs vi. Ciao!